Ja, nu ska vi lägga kraxet på låten som har arbetsnamnet Pilatus. Det blir lite ledning för Öyvind som ska lägga sången så småningom. Om hela världen stod i brand för oss och alla stjärnor som dåras fnatt. Du säger frihet är en självklarhet. Jag har sett saker ingen borde se, som bara sen biter en februari natt. Så kommer du och släcker...